so fina, baby, so. Oh, he's so fina, baby, so. Mio della giornata. Giornata. Good day. Hey. E di smocca po' mamma. Di smocca. Indigo mamma. Niente go mamma. Ja, också gott. Åh, vad säger du, Jojo? Vad säger du? Jojo, kan du smaka också? Nam, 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 nam. Nam, nam, nam. Hej gumma lilla. Hej. Hej bebisen. Yes, puslik. Yes, puslik. Åh, slår du huvudet? Gång. Känner jag med mamma? Åh! Bada. Vad är det du ropa? Åh, hej gubben. Hej. Och hej på dig, lilla flicka. Hej på dig, lilla flickan. Hur står det till? Prinsessa. Är det Mattis prinsessa? Är det Mattis prinsessa? Jo. Mattis prinsessa. Hej gumman. Hej. Vad så söt. Vad du äter brorsan där. Jul, är du en kullare? Är du en liten kullare, Jul? Hej gubben. Hej gubben. Hej Mattis lilla. Kom åt så söta. Vill du också vara med? Vill du också vara med gumman? Vill du också vara med? Ja. Ja. Simona. Mattis Simona. Ja. Oj, vad är du är duktig flicka. Slurp, slurp. Slurp, slurp. Nej, sätt nu mussar. Vad gör du här, Mia? Jojo, vad är här, Mia? Hej, gumman lilla. Hej, gumman lilla. Nom, nom, nom. Nom, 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 nom. Thank you.
Vänta nu. Lilla geisha. Ja. Det är Lillis geisha. Åh, oh, fina. Oj, oj, oj. Hej, bebisarna.